trenden vi haft måste alltså brytas. Bakgrunden lite mer i detalj är att industrin har tappat ungefär 120 000 medarbetare i Sverige på 10 år. Vi har en svag produktivitetsutveckling och vi tappar världsmarknadsandelar trots att handeln växer. Samtidigt stiger lönerna mer än omvärlden, så det är dags att växa ner. Idag finns teknik och kompetens över hela världen. Det är lätt att flytta verksamheter till den plats som är mest konkurrenskraftig för industrin. Då håller inte de redan höga lönekostnaderna öka mer i våra konkurrentländer. Kostnader som löner avtalsparterna kan påverka.